Så, äventyrsspelet Flux, vi ska titta på hur strider går till. De är ganska vanliga spelet, men det är ganska ofta som det dyker upp sådana här fiender på äventyrskorten. När man är ute och äventyrar i världen här. Nu mötte krigaren den här fienden själv, så då får krigaren ta hand om det. Annars hade jag fått välja vem som börjar slåss mot den här och se om det går bra. Det första man gör är att man bestämmer om man vill fly eller slåss. Vi väljer att slåss i det här läget för att det blir nog mest pedagogiskt. Vi kan se att de här två skogstrollen har ett stridsvärde på 18. Krigaren har, jag har plockat fram här ett lämpligt vapen för krigaren av pedagogiska skäl. Ett alvsvärd, ett snabbt och smidigt vapen som kan användas för att hugga sig fram i tät skog också. Ja. Plus 2 om ditt färdighetsvärde är minst 2, annars plus 1. Och det här är ett enhandsvapen. Men vi kan se att från början så har krigaren inte mindre än 3 i enhandsvapen. Så då kan krigaren använda det här vapnet effektivt. Det var ju bra. Krigaren tar sina tärningar, slår dem. Oj, det här blev mycket. Det blev 10-16. Lägger till 3 för sitt färdighetsvärde, alltså 19. Lägger till 2 extra för det bonusen får man för svärd 19. 21! Wow! Det är mer än 18 och skogstrollen besegras. Vid vinst, byt in 2 besegrade svartfolk för att dra ett föremål. Ja, då kan man spara den här om man vill. Det vill man förmodligen. På det viset. Hade det blivit... Ja, det tar vi sen först. Om det hade blivit precis 18, det tar vi senare. Om krigen hade haft något avståndsvapen också så hade man kunnat använda det innan striden börjar. Innan när striden börjar, då kan man se här, avståndsvapen plus 1 och sen så står det något fint på kortet för avståndsvapen som berättar att om man slår tillräckligt högt så får man en bonus i närstriden sen. Och det kan vara bra. Man får använda ett avståndsvapen, inte mer. Och man använder det bara för sig själv, inte för någon annan. Om det inte står explicit på kortet. Om man förlorar striden, om man inte lyckas få tillräckligt mycket, det här var ju en svår fiende men det gick bra för krigaren ändå. Då förlorar man en kroppspoäng. Man lägger tillbaka äventyrskortet vid solnedgången. Fast om det finns fler på samma ruta, nu står de inte på samma, men hade det varit fler äventyrare på samma ruta, så tar nästa äventyrare vid och försöker slåss mot skogstrollen. Och sen nästa, tills alla har förlorat eller någon har vunnit mot skogstrollen. Man väljer själv i vilken ordning det ska ske. Tänkte jag säga mer då? Ja, fly. Om man känner att det här går inget bra överhuvudtaget, jag vill fly istället för att slåss. Då tar man sitt färdighetsvärde i att smyga. 1 för krigaren i det här fallet. Och som med andra så kallade färdighetsslag så slår man sina tärningar. 1 plus 5 plus 2, det blir 8. Lägger till 1 för färdighetsvärdet. Då går det inget bra att fly från det här. Aj, aj, aj. Då får man istället slåss och då kan man inte använda avståndsvapen för det. Det är lite straff man får om man försöker fly först och misslyckas. Lyckas man och fly så måste äventyren backa ett steg. Började man på sommarrute står man stilla så man inte behöver komma ihåg jättelänge hur man har gått där. Så, man kan fly från fiender, man kan slåss mot fiender. Man använder ett vapen om man har något och det har man alltid. Även när man börjar så har man någon form av vapen. Men de ger ingen bonus. Lyckas man så får man behålla kortet eller får en bonusen som står längst ner om det står en bonus. Misslyckas man förlorar man en kroppspoäng. Det var det. Vi ses i nästa video.